Hej hej och välkomna till Counter-Strike! Välkomna, välkomna! Hej hej! Jag har... Hej hej! Hej hej! The Jing! Och så var jag Kai! Jajamän! Hej och välkommen till Duality Gaming idag med mig, Piggen! Hej! Du laggar! Ja. Och på musiken. Laggar alltid. Du bara tvärstanna där. Ja, det var så liksom, ett tomt hål i. Ja, man! Vad fula vi är förresten. De spackade A, eller B menar. Ja, precis. Bara planta fort som fan. Jag måste kolla ljudet efter den här. Jag kör här. Ja, planta här du. Oj, aj. Aj, aj. Vart är de? Kommer de där? Jag sätter mig grop. Jag sätter mig grop. Jag håller apartment. Jag har korta. Yes. Ja. Jag är inne. Library va? Aj. De är inne i huset. Ja. Nu kommer de in till A. Och nu kom kycklingen. Det är bra det. Perfekt. Bra. Har vi sist? Yes. Taggat som fan. Ja. Låter han komma ut. Stäng så snart. Han är kort tror jag. Ja det är. Men dö då! Så vinner! Va? Aj. Yeah! Ja, det är bra, Figge. Bra där. Jag var lite sen med kniven. Jag sprängde basen. Nu ska vi göra det igen. Ja, nu ska jag ta så. Det är ett tävlingsmatch om ni inte förstår. Fan, känner igen dig? Nej, vem är det? Rasmus känner in dig. Oh, shit. Är det du som är super? Super-UFO. Nej, tack. Jag är nykter. Fast man önskar ju, liksom. Oh! Att man inte, eller? Att man inte var det. Yes. Hur för fan är det du? Spär inte inspelningen! Jag sa inget! Nej, inte du. Han är i chatten. Rasmus, inte svära! Nej, får inte svära. Nej, usch! Säger jag mig inte. Nej. Ja, de är kort och lång. En kort och en lång. Som jag när jag har det. Nej, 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 kommer de på. Kommer de på? Japp. Han skulle precis skära mig i Rasmus. Skulle skära mig i halsen. Han skulle precis skära mig i Rasmus. Ja, han skulle skära mig i Rasmus. Woohoo! Hej, hej. Nej, det tänker jag inte göra. Kör vi banana? Ja, kan vi göra. Banana. Jaha. Ja, jag har fortfarande kvar min shotgun här. Nice! Ja, du dog inte. Så det... Lite besviken att han inte hälsar på mig faktiskt. Nej, det är bara jag som är viktig. Ja, för jag tänkte säga hej, men nej! Jag vägrar, jag säger inte det här, jag kan inte sitta och chatta med folk. Nej, precis, inte... tävlingsmatch! När jag sitter och spelar in. Jag ska åka CT. Det hade en kabelrulle. Nej, jag dör. Hopp, han på kabelrullen tog mig. 33 HP. Bra där. Just det, jag måste kolla spelljudet. Damn, glömde. Spel. Ljud. Jag har bomben, ja just det. Taggad, 27. Bomben, nej, det är blank! Ja, blank och blonk. Sprinka rinka. Sprinka rinka, det är andra stort. Åh, han skrev mitt namn. Ja, vad vill du? Nu blev du exalterad här. Hey! Du är igenkänd. Oj, hej, hick. Hej, hick. Hick. Hick på dig, kompis. Hick på dig. Hick på dig. Vart den mitt här? Nu vill han hälsa på mig istället, nu svarar jag. Ja, annars tycker jag att du är otrevlig när jag har svarat. Hej, hej! Åh! Det är kul med tittare, men just nu är det koncentrerat. Skjuta lite... Efter dig. De är uppe. Till höger. Nej, men det är det jag som har inbott? Ja, vi går korta. Är det någon i apartment? Där va? Av oss? Jag är där. Ja, bra. Nej, jag hade inte... Men plantar. Nej, jag plantar. Jag plantar! Så var det jag som hade aimbot? Hoppas det. Ja, det är klart du har. Det är kul. När någon säger att man har det.
Då öppnar det. Nej, det kommer den upp. Apartment. Saturn e-sport. E-sportmanual, vad heter man så för? Saturn e-sportmanual. Manual? Ja, jättedåligt. Heter den inte manuell? Ja, det kanske han gör, ja. Nej, han heter manual. E-sportmanual. Han kan mitt namn också. Tyst. Förlåt då. Herregud. Tiggen. Det är min onda tvillingbror. Ja, till giggen. Jag kör lite apartment. Ja, jag honkar på. Yes. Jag brukar alltid smyga sista biten som inte hör att man kommer. Är det inte en gammal låt som heter Honka Tonk? Wow, där var han. Klaus eller? Honky Tonk är en genre. Ja. I kallars. Nej, satan. Var? Han backar tillbaka. Satan, var? Va? Jävla Rasmus. Kom han bara då. Han är på luffen. Nej! Bro Rock. Jag är på site. Nej, vi har inte bomben. Nej, den ligger i bananen. Jaha. Banan. Den ligger Chiquita. Mm. Chiquita banana. Och eftersom Dualdi Gaming är inte sponsrad av Chiquita, så vi passa på att nämna Del Monte och Dole också. Ja, precis. Och Ica. Men jag vill inte Ica sådant Chiquita. Ica sina varor. Här har jag Tom Bananer om du nämner vårt företagsnamn. Lätt! Vad ska du göra med Tom Bananer, Ufo? Berätta nu. Jag ska skaffa en ap. Wow, han var snabb. Har ni Stigs banan? Jag ska skapa en apfamilj. Sen är dina bananer slut och dödar om man äter upp dem. Ja, precis. Då har jag ju mat för ett helt år. Ja, precis. Istället för massa jävla bananer. Jag är asugen på att äta apa. Ja, precis. Samma här. Mm. Det är också sånt jag brukar fundera på. Nu kör jag jag kör banan. Lång banan kör jag. Jag vet inte vad ni pratar om, jag följer efter. Eller ja, banan var ju B. Ja, precis. Får jag springa före, Figge? Jag har P90. P90 låter som en penis för länge. Jag trodde du skulle säga det igen. Jag har pen. Bomben är min. Ja. Jag går tillbaka. Gör det. Nej, fasen. Inte skjuta jävlar. En på site, B-site. Ja, han är inne på sajten. Direkt vänster. Den heter banan. Slå flash ja. För vad du har. Det är ingen. Aj. Jag trodde det bara sa så för att den hette B. Jaha, nej, det är vägen dit som heter banan. Står verkligen banan där? Ja. Snyggt, UFO. Han har stått bort över bilen, va? Ja. Det är avstånd för ingen chans. Vanligt så får jag bara assist. Du är jävla ägd! Hur kunde han inte träffa dig där? Det undrar jag. Jag är med shotgun. Det är ingen som träffar mig då. Förutom han. Ja, precis. Eko. Jaha, det var ju 6000. Ja, men då har du inte du då sen nästa gång när vi gör då. Jag har det! Ja, om du köper ett hagel sa du det. Jag köper alltid hagel. Ja, det är därför du har så mycket pengar i tiden. Det är det enda vapen jag kan hantera. Någon får ta den där. Jaha. Mm. För jag kommer att dö. Så då vill jag inte ha den. Vem har bomben? Den har Akai. Har du vapen, Akai? Nej! Ja, vad vittar du? Oj! Nej, men du, Rasmus! Han har den här... Nej! Det var en i boiler. Jag har varit jätteöverraskad. Manuel! Manuel. Men vi leder ju inte. Nej. Jag måste dra ner ljudet lite till, herregud. Gör det, gullet! Först är ju mer jag sänker i spelet, desto mer höjer på hörlurarna, så ni är jättehöga! I mina öron. Kossa kodai! Kossa kodai! Bararapapapapap! Vi kör en till boiler. Eller boiler. Portland. Följ med finken! Biggest mistake you ever made. Aj! Oh, aj! Aj! Vem är det här som kommer och klampar? Det är jag går sakta! Vem är det som klappar på min bil? Det är bara lilla UFO! Nej,
Vänster. Har vi P-kort? Vet inte om jag vill pika här. Okay. Här kommer det i korridoren! Jag har 5 liv kvar. Det räcker med att man blåser på mitt näsa. Det är vänstinks. Hello. Det är lugnt. Åh, oh, vad Nej, vad är det? Både Akai och UFO sköt mig. Ja! Planta. Korta. Apartments. Bara. UFO. Jag plantar. Ja. Han stod ju där, Jinx. Du bara titta på ja, men jag såg bara geväret. Jag visste inte vem det var. Det var därför jag backade. Nej. Mufasa? Ja. Den var ny. Ja, fortfarande ju. Nej, det var det inte. Ungefär som mina skunksvordomar, alltså. Skunk. Nu, Mufasa, ska du få. Skunkrumpa. Skunk. Rasmus, du blev just ägd. Och jag som ägde den. Det känns skönt, faktiskt. Gillar inte den där attityden. Jag ska köra jävla hagel. Ska du också köra hagel? Ja. Jag kommer igen, XM1014. Men hör ni, hagel. Hörni. Ja. Vi ligger för fan under. Ligger under. Det gör man alltid som te. Ja, det kanske man gör. Ja, oftast. Aj! Nu skärper vi till oss. Ja. Koncentration om jag förbi. Ja, jag tittar överallt. Har du kommit kyckling? Nu är alla shotgun fig igen. Jaha, du bytte ut den. Ja, ja. Bakom bilen, vi vet. Oh, men herregud, varför kan jag inte skjuta? Det är en kvar. Är det en kvar? Apartment. Här då är han. Just det, Samalia, så som i himlen. Är du på väg mot B, eller? Ja, de är på B. Nästan. Hej, hej! Vart är Akai? Där. Han är inne på site, jag ser honom inte. Ah, fan! Fan! Han stod ju där. Jävla rass. Vilken luring. Sista är gå och planta, spring och planta. Jinx, spring och planta. Spring och planta. Vad gör du? Spring bomben. Det där är inte bomben. Vad gör du? Spring! Jag springer. Nu dör ni. Pang. Vad var du titta på? Vad stod du och titta på i backen? Jag vet inte. Det var ju Defkit stod du och tittade på. Ja. Åh, oh, herregud. Vad var det där? Ja, oh, du nej. Det var nog bland det sämsta jag sett. Ja, men du vet, jag är ju Derp. Jag heter ju Derp i mellannamn. Du, herregud. Ja, det såg lite konstigt ut faktiskt. Christian Derp. Säba, spring! Kolla. Spring! Åh, han bara. Vad värsta paniken. Vem har bomben nu då? Den har Akai, då hänger jag på. Det är botten för bilen. Ja, du gick där, ja. Ja, han står i hörnet. Där jag står och tittade. Det är två stycken. Var det någon där? Det är en pil upp. Det är två i mitt. Jag sköt det jag trodde att det stod någon. Det var ju synd. Wow, mamma! Ja, men det rör! Spring och planta UFO. Nej, du hade inte bomben, nej. Nej, vart hittade jag den? Nej, det var en helpkit. Apartment som... Helpkit? Nej, jag vet inte. Det var defkit som CT har. Till höger om du... Ja, precis. Här inne, eller till höger. Ja, precis. Han är där uppe, var han, ja. Balkongen. Där var han. Ja, så ja. YOLO! Nej. AVP som vanligt. YOLO smack. Ja, det var ju det. Ja, det var det. YOLO live online. Oh, jag bombar. Jag skulle kan du köpa ut. Ja, jag skulle behöva snåla. Johan, du är väl över 20. Kan vi jag köpa aldrig. Här får bli P90 igen. Men kan inte jag köpa ett nytt vapen då sen jo. Typ? Jo. Vad vill du ha? Jag köper något bara. Ta en den ska jag se G var det så. Figgen kör vi apartment. Figgen ur ALB bomb. Ja. Ja. Ja, okej. Jag följer med Jinxen. Mr. Fan Blind också. Yeah. Vad i helvete var det någon som skjuter? Det är någon i röken tror jag. Ja, det var.
Jag har inte sett röken av dem. T-snopp. Nej, fan, han har inga skott i den! Sa du T-snopp? T-slope. Nej, det sa du inte. Jag smakar. Spring mot sidan. Oliver. Spring in genom huset. Ja, ta det. Aj, Rasmus, din gamla banan. Nej, jag hade inget liv, herregud. Jag är jätteklantig, känner jag. Ja, jag med. Jag säger fumlig. Vi måste ha fokus. Bra, planta. Där in. Fort. Nu snackar vi. Då får vi pengar. Go. Nej! Aj, han är vi... Ja, vi är döda alla, allihopa. Alla är döda. Jaha, förlåt då. Men vi fick pengar i alla fall. För att du plantar. Vi gjorde en softis. 11 000. De defuser! Softis, alla är döda. Jaha. Ja. Kan bli så ibland. Nej, ska jag köpa ut något eller? Autosniper. Jag skulle ha en AVP. Ja, men det sket sig. Pikar mitt eller? Ja. Men hörni, 8-3. Ja, men det är lugnt. Ja, vad jag fastnar i folk jämt. Ja, Jinx som springer med sitt gevär fram. Springer in i gevär. Det är inget gevär. Nej, men han... Åh, jag flashat. Fasen. Det är två på banan. Ja, det brann där. Ja, jag var helt kritvit. Mm. Och så har han den där jävla bussen, alltså fy fan. Nej, så dog du också, Akai. Vad bra det går. Oh, tre stycken och en eldbomb. Tre bananer och Coca-Cola. Det var två män om dig. Fyra vapen och... Smack i dörren. Åh, shit! Hur rädd jag blev. Ja, Picadolen heter så. CZ25. Jag blir mer stressad av det här. Du är så jävla rik så det är stört. Jag har typ en bomb här. Ja, köp ut en AK-sen. Ja, en AK. Ja, en AK. 450. Vad heter den då? Är det rifles? Gevär och sen... Två. AK. Och så G. Tackar. Ska du ha till eller? Nej. Köra Akimbo. Den borde vila lite. Au! Jag blev skjuten i pannan. Är det fler mot T? Ingen aning. Vilken tar vi? A eller B? Ja. Yes. Ja, det är man då. Det är folk mot banan. Springer upp. Jag dör av två stycken. Yes. Ja, många är kvar? Ja, det är en kvar. Nu kör vi. Ja. Upp och planta bara. Ja, jag håller på den. Gick du igenom en port med Figge? Nej, ja det gjorde jag. Ja, bra. Placerad! Kameran. Jaha, där stod ni. Mycket bra. Yay! Woho! Men nu är det ingen spass du har. Nej! Jag kör XM1014, gamla klassiken. Precis, så ska ett slipsten dras. Precis. Så jag letar efter ordet. Ja, jag är ju lite äldre så jag kan ju det där. En runda till och jag slagit rekord. Har du slagit rekord? Antal vunna runder. Jaha. Under Duality Gaming-inspelning. Okej, ja. Du står om mitt i vägen. Flott. Rasmus är vid bilen vid banan. Yes. 52. Nu är han framme. Jag pickar mitt, men det kanske jag inte behöver göra. Jag kommer här. Det är en till banan. Aj! Akta, vi får... Rakt. Den där. Den bil, där. Hoppa inte ut, och skjuter jag dig. Då dör du. Det är lugnt. Bakom! Ja. Nej, vad fan sitter jag? Ja, men vem fan sitter där? Det säger du jämt. Det säger alla förresten, tror jag. Vem sitter där? Mm. Ja, men vem alla fan var på sitter site? Där? Alla var på site och så sitter den skit i den annan häcke. Jaha. Jag brukar bara skylla på mig själv att jag är dålig. Det är det inte alla andra. Alla andra skyller på alla andra. Ja! Så här är det jämt när man kör. Vad fan du sa, för jag trodde du gjorde sådär. Men det är ju så... Hur går det tycker du? Jag är inte bra. Jag har dubbelt så mycket kill som det här. Ja, men herregud! Jinx, ha kniven. Ja, jag har kniven. Ja, för när du inte springer med kniven, du springer i fattig och du hackar hela bilden bara. Fan, jag har ju bomben. Ja, du kan gärna få släppa den om du ska springa in där. Eller stanna. Är det lugnt eller? Ja,
Nick B. Ja, men vad i helvetes jävla Negev. Ursäkta? Negev. Geväret. Oh! Jag trodde du skulle få blipa där. Jag trodde du skulle vara sån här. Åh, jag ska gå upp i... Nej, men... Jag är ju så dålig. Varför tog han fram kniven för? Jag kunde hugga mitt i pungen. Vem? Bra. Jag har plantat. Ja. Ja. Så se till när de kommer. Ja, ja. Det är lugnt. Varför döper man ett vapen till Negev? Den är ju riktigt är vapen. Därför att Perron var upptaget. Ja, antagligen. Wow, more luck. Vadå luck? Du är dum i huvudet. Aj! Nu ska du inte vara sån, Softies. Nu ska du vara snäll mot dina medspelare, motspelare menar jag. Aj, de är ju för fan här. Radan! Har ingenting med tur att göra. Nej, nej. Vad händer nu? Hej, Softies! Hej, Ofo! Nu hörs det ingenting. Det hörs ingenting. Så, nu hörs det igen. Den bara dog. Ja, skynda dig fort som attsingen och kom in igen. Ja, men hur fan gör jag det då? Starta spelet bara så har du en ruta där uppe att du får börja igen. Jag kör B. Jag kör B. Så får du komma in i gamet igen. Jag skyndar. Jag skyndar. Ja. Nu gick 3B, men vi får väl leva med det. Jag har hållit ja, jag vet. Nej, det är botten. Låt botten gå först då. Se vart, locka ut dem lite. Där! Alla dem! Majskorv! Låste ska hålla spån. Ich komme so ruck! Där var det, mitt utanför, nedanför balkong. Ja. Nej! Åh, oh, lite snabbare slår bort. Johan! Jag ville sista killen, så jag dödade min stora bror. Men grejen, jag såg bara på någon balle som sköt och bara drog HS upp på den där. Det är inte lätt. Nej. Är det ekorna eller köp? Ja, du kan köpa någonting. Något litet till mamma bara. Ja, och jag köpte ett liten puffra. En liten puffra, jag med. En putteliten. Nej, erkänn fick det. En putteliten. Ja, det var ett snyggt skott. Men fan, det var så jävla fel. De går nog B. Ja, de är B. Åh, en P90! Åh! Är det många där, eller? Ja, allihopa tror jag. Akta! Nej, du där, ja! Det var nära. Hjälp! Åh, oh, bra där. Fy fan, vad jag ägde. Jag tror jag sköt typ 4. Nej, 100 stycken. 300 miljarder dödade jag. Jag vet inte om du dödade någon där. Jag tror att Kai dödade alla du fick assist. Ja, okay. High five! High five! Men det var nära 300. Ja. Ja. Jag dödade fan 500 personer om gången. Ja. Det är rätt bra. Mm. Ett mindre folkmord. Ja. Kul det var hugga hörnet. Vänta, oh, stick inte ut där. De har nog vapen nu. Har de vapen? Ja, de hade oh bara my god! De hade bara pistol nyss. De kommer därifrån. Ja, jag ställer mig runt. Ja, precis. Nej, de hoppar in i apartment. Många? En. Ser ni någon, eller? Nej, ja, jag ska pika ni. Nej. En banan. Är de A eller B? B, en. Det är lite blandat. De vet. Det ligger mitt. Stå still och skjut, Jinx! Ah, appa! Yes. Går ut på ballen. Kommer en vänster också, Jinx. Ja, jag kommer. Vänster, Jinx. Vänster upp, vänster upp, vänster upp. Där är han. Jag ser inte han. Där var han. Du får komma och hjälpa mig. Inne ja, i huset. Jag är på väg. Det ringer allt jag har. Han hade inte bomben. Ska de rösta ut? Forest. Den andra är graveyard, tror jag. Den är man inte upp. Yeah! Åh, oh, det är skickor jag! Långa najden, Olof, långa najden nu. Men han var så ful. Du, världens hålla ballå här båda. Det här är bra, ja. Vem friterar man blast? Friterar blast. Fint när du skriver på svenska till en ryss.
Hur vet du det? Ja. Lackripippo! Ja, han! Ja, så det... Okej, okay, nice. Nu är de folk grinning, ja. Ja, i andra laget eller? Ja. Inte här, tänkte jag. Nej. Ja, ah! Ah, det kommer! En till. En scout. En till. Bomb ligger, banan. Bomb. Wow! Det var inte vi. Det var vi. Bomb ligger, banan. Han är nog säkert inte AFK. Nej, det var han inte. Men han är i T-spån i alla fall. Nice! Feedback! Bra, bra! Bra! Nästan. Den här... Jag kan inte låta med kalkon. Yeah då! We got this! Så menar ni att vi ska vinna vår första Dual The Gaming-inspelningsmatch? Ja, wow. Fast vi leder bara med ett. Nej, det gör vi inte. Vi ligger under med ett fortfarande. Men det känns som att vi skulle kunna vinna eventuellt. Det andra laget har ju ballat ur. Ja. Ja, okej. De håller på sådär. Men vad bra! Jag kommer inte förbi. Var det Jinx? Ja, det är alltid Jinx. Det är alltid jag. Wow, fel. Throwing grenade. Deploying flashbang. Throwing flashbangs. Vart? Oj! Var är det du, Figge? Ja, ja. Mitten vid hörvagn. Mitten? Fan, det gick åt samma håll! Throwing flashbang. Nej, det var någon smoke där. Ser ingen. En apartments. Nej, men röv! Gälse. Flög det en gruppe där? E-sportmanual! Nej, pit. Nej, men han är en i pit. Pardon me? Ja. Gick han planta nu. Vem i gropen? Alibi. Ja. Pitten i gropen. Följ skyltarna. Ja. Uppe till höger. Höger. Ja, jag springer höger. Ja, där är han. Var där. Två sidor. Nej! Det var så sjukt. Det var ett lika. Nej, du siktade på liket. Så det var jag som låg och var död där. Ah, det är det jag menar. Jag sköt på fel. Ja, det gjorde du. Det var softis. Där ligger du i död. Ja, precis. Nu ska jag skjuta lite extra salt i såret på dig. Får man bjuda på någonting eller? Ja, jag är 13 000. Får man bjuda? Ge mig vad som helst. Släpp du undan ett tag. Ta en sån här. Tackar. Och nu vann ju de igen. Jinx, du är iväg. Förlåt då. Nu måste vi ta det här. Deploying decoy. Känner på mig att det kommer gå bra. Jag känner på mig att det här kommer bli bra. Kan man ens komma upp här? Är de A eller B? De är ingenstans just nu. Plantar! Plantar dem! Var? Plantar dem! På B. Plantar dem! Nej. Nej. Ja, i alla fall. Nej, men det är inte... Jag skulle de planta för det. Mitten, jag tyckte du sa det. Jag är död. Jag har bort mig. Man kommer A. En kommer ner i boiler. Sitt vänster. Vänster du får. Vänster du får. Vänster? Här borta? Vänster. Vänster! Nej! Vänster. Där är höger! När jag sprang där så får du vänster. Nu går jag in hit. De skjuter på dig. Nu får du lugna ner dig, Figge. Nu går jag hit. Vart ska jag gå? Lugna ner dig. Du kan inte säga höger och så går jag åt höger och så blir det fel. Nu plantar de bak. Nu sitter jag här. Vart ska jag? Höger! Kolla kartan. Ja, nu går jag till A. Och så vänster. Ja, precis. Och sen höger. Hur heter det? Du vet vad som bitch, Figgen! Och sen höger igen. Ja, men akta lite för fan. Figgen är bland de snällaste jag kör med. Du anländer ditt mål. Där nere bakom stolpen där till vänster. Aha! Och en ATP där. Ja, det är två. Ja. Kommer inte gå bra det här! Mata. Nej, för långt avstånd. Hur mycket skada gjorde du på den? 42, va? Nej, jag står. Skada orsakar 91. Jaså, så pass? Död. Jaha. Om man sitter ner för det. Jaha, av... Det kanske känns att vi ska lansera köra så här GPS-röster, varav min blir så här: kör då, spring!
Vänster! Ja, du fick ingen. Det var någon annan. Det var någon annan som snodde den alltså. Nej, den ena hade 3 HP, den andra hade 1. Nej. UFO. Jaha, okej. Okay. De hade dött dem och du lagt av en rackare på dem bara och då hade du vunnit. Om jag hade fjärtat dem i ansiktet. Ja, men rusha ingen nu. Nej. För det verkar inte gå något bra. Bara chilla lite. Ja, men jag brukar kolla runt hörn och liksom och försöka vara lite strategisk. Ja, kampa. Ja, så det är kanske där vi ska göra. Ja, det är det man gör. Nu flashar de banan i alla fall. Granatbanan. Aj! De är B. En är dog. Två stinger springer upp mot mitten. Ja. Självklart, nu satt han på sitt jädra hack här, vet du. Man ska ha. De är i apartment. Ja. Gickstar är lugnt, det är värsta kriget. Nu måste vi ta det här. Det är bästa kriget. Påminn mig att blir det världskrig, då vill inte jag hamna i samma kompani som Jinx. För att någon alltså hur som helst, om man sjunger i krig så, på det här sättet, då är man nog ganska störd som människa. Och då är bara frågan... Du är på A. All right. En har AVP. Ja, de är 4 stycken. Det är lant, ja. De 4 kvar. Ja, det är de. Ut, ruscha. Vad är du, softis? Japp. Jag kommer bättre. Åh! Oh! Bomb. Nej, spring upp! Ni måste deffa! Grönt springer åt fel håll. Det var jag där. Jag vill inte gå upp på balkongen när du dog, Dennis. Ja, det var inte så mycket att välja på. Nej, jag har väl inte det. Vart är de nu då? Där är en. Och sen är det en till någonstans. In. Där var han, längst bort. Nu smällde det. Ja! Åh! Oh. Jag hinner döda han i alla fall! Nej! Han dör ändå. Ja, det är bara sjukt. Nej, vi måste vinna nu. Nu är det 2 runder kvar, sen har de låst det. Ajajaj! Och vi måste köra eko. Ja. Fäsen. Ja, jag kan testa armor och picador, men... Ja, jag med. Det kan ju hjälpa. En granat kan vi ta. Nej. Nu följer jag med Akai här. I'll cover your back. Throwing smoke. Bränna UFO. Säg till någon om ni ser någon. Så backar vi. De har P90 på banan. Jag önskar att jag hade det också. Varför täckte inte ni på kort och mejl eller nej! Sniper. Stå kvar där, Jinx. Okej. Okay. Tills du är med... Nej! A! Fan. Va? De är A. Är de A? Ja. 4 mot A. Och jag har bara en pickadoll. Wow, det var 3 pers, okej. Okay. Jag växlar precis över till dig, såg jag dem. Det var okay. Varför var alla där för? Ja, så det är jag. Man sitter inte där! Nej, det gör man inte. Det är inte 3 stycken. 3 stycken är inte där när det är plantat, så är det ju faktiskt. Oh! Jag har en pickadoll mot 3 personer, det är ju... Nej, det var 4. Tillplattad. Ja, 4 var det. Liksom. Nu har inte okej, Figgen råd. Jodda. Ah, det blir P90. Nu tar vi det här. Kom igen nu. A eller B? Vilka sticker A, vilka sticker B? Jag kör B. Ja, då gör jag med det. Har du armor, Figge? Jajamän. Bra. Kör du granat? Nej. Då är jag där. Granat. Aj. Var det ni? Det är ändå borta i korridoren här borta. Så visst. Break frame. Det kommer en vänster A. Bakom. Mm. Nej, vad fan var det? Jag tyckte jag hörde någon som sköt där. Har du hager du får? Ja. Då rör det dig jag hörde. Nej, jag har inte skjutit den. Nej. Min decoy också. Det kan ha varit. Bra, där är Nisse kvar nu. Var är han? Var är han? Ja, går apartments. Emot. Ja, han går till apartment. Vänster Inks. Vänster. Höger in där. Där han är uppe. Och rakt fram med vänster. Han står till långa, vänster. Långa vänster uppe. Apartment. Vänster uppe. Ja, jag rakt går upp. Fram vänster. Oj, siktet typ.
Ah, han har gått ut därifrån. Japp. Han är på väg mot B. Mm. Vad har du för hacks så att du kan se vart han är på väg? Nej, jag spelar förståelse. Han vet att båda är där, ja, och ingen är på B. Aha. Och nu springer alla till B för att skjuta han i huvudet. Och då är han, sticker han till A eller? Nej, han är en plantad, så han är till höger om det är UFO. Jaha, okej. Okay. Det är fan. Där. Nej! Han är där. Han är inte, han är halvdöd. Han, ja. Han spränger ut. Bakom dig. Där är jag. Bra, det är fan. Vad fan, jag har ingen... E! Ja, det var E, okej. Okay, jag trodde man hade kit till det. Ja, det har du. Ja, jag trodde man var tvungen att ta fram det. Jaha. Bra där. Bra. Mycket bra, mycket bra. Bra, UFO! Ninjano! Ja, Ninja Knivo! Bra jobbat. Nu får vi inte förlora en enda gång till om vi ska vinna. Nej, jag är på att vinna. Ja, nej, men om vi vinner, förlorar en gång så kan vi inte vinna. Nej, okej. Vilka drar A, vilka drar B? Jag drar B. Come on, chop. Jag honkar på softis. Yes. Figge eller Jinx, du kan gå... Nej, det var Figge. Va? Nej, det var Jinx. Du kan gå A. Ja, men vad har du? Okej då. Nej, jag tittar på färgerna. Figgen är orange och Jinx var röd. Ja, men han kommer han! Nej, han sköt mig. Rasmus. Var någonstans? Var? B. En till. Ja, det är en banan. Inga A, eller? Ska ha bananen. Ja, det är jättespännande det här faktiskt. När det är så här lika, är det då? Mm. Åh, oh, de har ju flera stycken här. Nej! Tre stycken. Ja, de är B allihopa. Fuckaj! Rädda oss! Jag är helt svettig. Kom igen! Visa Sovlakin nu för fasiken. Tror du kan stå en höger? Bra där! Kan stå en direkt till höger där. Om man inte har flyttat sig. Oh, ah! Flushbangen. Du kom för tidigt, Johan. Då vart det vitt. Åh, där uppe! Oh. Sista nu. Clutch or kick. Fan, du äger ju. Ja, han är duktig. Var han inte i slutet på CT eller såg jag fel? Där. Åh. Vilka bra teammates han har som inte berättar vart du var någonstans. Vart är Ace? Nej, jag dödade en. Ah. Fuck! Vilket spel. Ja, det är sjukt spännande när det är sådär. Ja. Akai räddade den. Ja, det gjorde du verkligen. ALB. Det är lättast om alla springer till samma ställe varje gång. Vi kör alla B då, eller? Nej, men alltså att jag springer B den här gången och nästa gång. Okej, sticker jag A nu då. Jag går A. Överdagsstänkta berg faller A. Smoke mid. De går nog mitt tror jag, för det är ingen B. De kastar en decoy bara. Ja, då honkar jag på. Målet av smaragdernas i färg. Ja, jag appade. Ja. Vad sa du? Apartment. Hon ligger appa. Kommer. Åh, oh, han var ju i mitt bakom bänken. Aha! Vad rädd jag vart. Vänder vi. Kom igen nu, Akai. Ja, jag tog ju tre. Ja, precis. Men du måste döda fler. UFO, kan du droppa en kolt fort som ätsingen? Vart ligger den? Gevär, eller? Ja, M4. M4 kommer här. Tackar. Förväntar oss minst 5 kills per runda per player. Ja, minst. Det är bra med UFO, för han har alltid pengar. Även om alla andra kör eko så har han massor med pengar. Precis som vi får sugar det här. Ja. Snyggt kaninhoppar. Oh. De är inne, Johan. De är inne. Vi har boiler. Ja, vi springer då. Ja. Helvete. Fram med niven bara. Ja. De är inne i apartment. Yes. Inne allihopa. Oh. Äter vi bara med kniv. Det är fel.
Du, kolla där borta Jinx och tändroll. Var? Trän. Ja, yes. Såg han det och sen kom jag fokus. En uppe balle. Nej, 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 han är vid... Nej! På helvete. Vilken sida? Överallt. Han kommer till min sida. Aj, aj, aj. Nej, nu fasen också. Nu kan vi inte vinna. Spelar vi oavgjort. Ja, det måste vi göra. UFO och Akai kan droppa. Yes. vem ska ha? Jag behöver. Ja, ja, kommer det. Tackar. Vad var det där för någonting? Figgen. Jävla ful. Jag gjorde en ritual så vi ska vinna. Wax on, wax off gjorde du. Så här. Ja, exakt. Det är så jävla ful. Jag tror jag chillar lite. Ja. De är nog banan tror jag. En banan. Jag tror det. En mid. Ja, banan. En död mid. Bra. Jävlar, vad ska jag nå? Det är de också. Är det? Jaha. Nej, oh, det var nära. Akta, jag flashar. Titta bort, titta bort. Det är en till B. Han kommer UFO. Jag är beredd. Bomb ligger B. Bomb ligger B. Där satt han bakom tunnorna. Ja, skynda er hit. Vilka fula ord de har i chatten. Ja, jag tittar inte. Nej, det behöver du inte göra. Det är fula ord. Ja, men vad fan? Ni får ju hjälpa till där, Johan. Ni får ju hjälpa till där, Johan. Ja, jag såg det. Bra. Åh, oh, nice. 17 HP. Ja. Vi gör likadant igen. Ja. Ja, du vill ha ett vapen, eller? Vi sticker 2B bara, för jag sniper. Kan nog täcka det rätt så bra, ja, tror jag. Ja, vi kör 2B. Vill du ha vapen? 2B. Nej, nej. 2B sa jag, nu är vi 3. Ja, du var, ville vara B, ja. Okej. Okay. Ja, då drar jag A då. Jag kör A höger. Yeah. Är det autosniper där nere? Eller vad är det som låter? En dag parten. En till dö apartments. Ja. Yeah. Aj, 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 en utanför mig. Aj, två till apartments, bomba apartments. Ja, yeah, kommer. Jag rottar tillbaks. En död B, mitt menar jag. Varför kör jag B för? En apartment uppe i balkongrummet. Ja, vid A eller? Ja. 40 HP. Nej, var han? Han gick ner. Det är manual. Han vänster, vänster. Han är där nere. En grov. In i rummet. Aj. Nej. Bajs. GG. Yay! Bra till den, grabbar. Oh, vilken basröst han hade. Bra match, grabbar. Vem var det? Rasmus. Ja, var bra. Jag trodde han var liten. Det är pinsamt. Ja, och jag om mot Nova allihopa. Vad trevligt. Och jag rankar ner. Ja, men tack. Gjorde du? Jag rankar ner varje gång jag är med i de här torsdags. Vi får köra den till efteråt. Ja, tack för att ni kollade i alla fall då. Ja, så får vi tacka för den här gången innan hårddiskutrymmet tar slut. Jajamän, ha det bra. Vi ses imorgon på Minecraft. Hej då! Hej, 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 hej.